idag är det min födelsedag och jag är totalt överraskad. Ingen aning vad som hände. Jag fick en jättemysig frukost och det var snabba puckar, göras i ordning. Eller vi käkar ju först. Så fick jag fantastiska presenter, men jag ska visa mer ordentligt sen vad jag fick. Och nu har vi kört till Siggesta Gård. Hade ingen aning och jag vet inte vad vi ska göra, men jag tänkte att vi ska få hänga med. Här kommer två snyggingar. Hallå! Får du också vara med, Helix? Får du också vara med? Nu ska jag gå ut. Oh my fucking god. Oh my god. Hej. Alltså så jävla söt. Kolla frillan. Hej. Oj, vad gott. Oh my god. Och man önskar man fick klappa dem. Va? Har vi några fler här? Ni är jättesöta. Oh my god. Hej. En perfekt födelsedag med La Familia. Så fantastiskt mysigt här på Siggesta. Nu ska jag definitivt komma tillbaka. Nej, det vet jag inte. Nej, inte jag heller. Det blir fel. Nej, vänta. Det känns så bakvänt att ta så här. Ah. Forever and ever. One point. Jag kommer se helt sjuk ut, mamma. Nej då. Men det där är ju fusk, det är ju en kant där. Ja, men synd. Men vänta, jag råkar hela vägen tillbaka. Vad fan, vart ska du? Bollen går tillbaka till start. Det går bra nu, Filippa. Det här är riggat. Amis. Alltså, det är nog fel på den här, jag vill bara säga det.
Oh! Oh, har man fått en stroke? Precis skjutit in bollen här. Och Helix, han letar efter bollen. Hittar jag bollen? Var är bollen? Åh, stackarn. Jag var i bollen, vad tog den vägen? Okej. Okay. Knock, knock. Who's there? Nobel. Nobel who? Nobel, that's why I knocked. Den var bra. Anställ mig som komiker. 0735. Alltså jag har haft en helt fantastisk dag här på Siggesta. Fantastisk överraskning, älskare. Jättemysigt. Så, nu ska vi börja rulla hemåt. Ja. Ska vi göra för typ nästa överraskning. Vi ser framför oss penalismens högborg. Gamla amfibieregementet. Och det gamla. Ja, det är gammalt. Ja, han är gammal också. Ja. Det är okej. Okay. Varför drar du upp för? Det blir fel. Han ska vara i andra. Är det två? Nej, det går bra nu. Jag har det var bättre nu. Jag tar typ en hand. Så det ligger en dag. Nu är det bara noll. Nu är det 50. Jag må leva! Jag må leva! Ut i hundra år! Jag visst ska hon leva! Jag visst ska hon leva! Jag visst ska hon leva ut i hundra år! Hipp hipp hurra! Nu har jag fått Jeanette med mig. Hipp hipp hurra! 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 Vem fyller år idag? I Danmark har de i förskola på bussar som åker. Se så här. Har de i upptäckte att de har de i Enköping också. Ja, okej. Okay. Kan man ta en skola? Jag har blivit så bortskämd idag. Jag har fått så mycket presenter. Det var så fantastiskt underbart att vara iväg på Siggesta Gård. Och sen haft familj och bästisen med familj här på fika. Tårt och kaffe och sådär. Och sen, kolla in det här. Jag har fått världens finaste Louis Vuitton-väska. Alltså, oh my goodness. Det här med att fylla 50 var ju helt fabulous. Hörrni, mitt firande är inte klart än. Utan familjen har då gjort en inbjudan till mig här. Där jag är inbjuden på födelsedagsfest. Som kommer vara i augusti. Och för att då fru Stenqvist inte ska hålla sig hemma, så har jag då fått en hotell- och spa-bokning för mig och Lilo. Så vi ska hänga på kvällen innan. Och sen är det så bra tajmat att jag har faktiskt redan bokat in att gå till min frisör. Så att jag kommer ha värsta så här, två lyxiga dagar. Så att jag är jättespänd. Sen har jag också fått en hotellövernattning på Steam Hotel i Västerås med maken. Så ja, min 50-årsdag kommer jag ju få fira jättelänge. Det känns helt fantastiskt. Hoppas att ni har gillat att hänga med på min 50-årsdag. Imorgon är midsommarafton, så då kommer vi fortsätta att mysa. Så att, jag tänkte avsluta här.
Och tusen tack för att ni har hängt med i min 50-års födelsedagsvlogg. Hörrni, puss och kram. Vi ses i nästa.